Uppgift nummer 11. I en koir finns det röda och vita bollar. Det finns dubbelt så många röda bollar som vita bollar. Hur stor är sannolikheten att en slumpvis vald boll är en vit? Så har vi vit där. Röd där. Okej. Okay. Det finns dubbelt så många röda. Alltså till exempel, vi har fyra där. Där har vi två där. Så vad är sannolikheten att det är vit? Så har vi två sjättedelar. Så det här är en tredjedel då. Ska vi prova en till? Så har vi ju 20 där och 10 där. Så har vi sannolikheten att det är en vit. Har vi 10 av 30. Och det är också en tredjedel. Och det funkar. Jag skulle skriva där en tredjedel. Alltså sannolikheten att det är en vit skulle jag skriva. Vill man göra så här, 2x här. Och det här är x. Alltså dubbelt så mycket hela tiden. Så har vi sannolikheten att det är vit är x dividerat med 3x. Ser ni att den här blir 1 så har ni en tredjedel. Det är också bra motivation. Men ni behöver inte ens motivera. Jag vill bara visa olika sätt att räkna den.